Hej och välkomna tillbaka till mig, Mark. Nordänge Fishing heter min kanal och handlar om abborrfiske. Gillar ni det, se till att prenumerera på den här kanalen. Det är 2024, mitt andra år på YouTube, fantastiskt. Och idag tänkte jag kika lite på egentligen tre saker som jag och ni kan applicera under året för att bli egentligen bättre abborrfiskare eller för att ta lite av sitt fiske till nästa nivå. Alltså tre saker som jag har fokuserat på för att göra mitt fiske effektivare och bättre. Så vi kikar på det. Så där, som sagt, välkomna tillbaka in till mig. Nytt år, nya möjligheter. 2023 är borta och det var ett skitår för mig, om jag ska vara helt ärlig. Man bara ska börja med att recapa lite. Det var ingen, jag hade ingen jättebra fiske. Alltså där får man inte ta för vad det är. Och historiska saker, jag har fått stora abborrar, absolut, men det har varit otroligt tufft. Jag har fiskat mycket mindre än vad jag gjort tidigare år. Jag försöker lägga tid på att prova lite nya sjöar så där under sommaren och upptäcka nya vatten, och har liksom aldrig träffat rätt. Jag har inte haft riktigt bra fiske egentligen någonstans i år. Inte träffat liksom en fullpoängare eller haft mycket fisk. Jag har egentligen nästan något enda pass under hela året. Sen har jag inte fiskat så mycket, som sagt. Det har blivit mycket, mycket mindre 2023 än tidigare. Och det är för grund av att jag har haft jättemycket på mitt jobb. Det här är ju liksom bara mitt fritidsintresse. Jag har fått barn till. Jag har alltså då nu tre flickor. Där den äldsta är 4 år. Och det tar ju extremt mycket tid att hålla bara styr på dem. Och så har jag hus och jag håller på att göra om på gräsmattan här ute. Och liksom det är... Tiden har inte funnits, ni som har barn och familj och jobb, och ni vet ju det. Och det är detsamma för mig, det här är bara liksom mitt fritidsintresse. Så att det har fått ta stryk egentligen när det gäller tid, och det har också visat sig resultat i fiske och allt möjligt. Men nu är det över, nu är det klart, jag avslutade häromdagen med att vara ute och först gick min active target, jag kan inte säga att det gick sönder, men det blev någon inställnings eller någon bugg i hela grejen, så att den bara flipprade mellan olika längder. Gick inte att ställa bort från automatisk avståndsmätning. Man såg ingenting på skärmen, det var bara suddigt. Men jag fick hjälp av den gode Erik Pettersson till slut att få ordning på det. Tack till dig, Erik, om du kollar, eller om ni som känner till honom. Han är en hyvens kille. Men sen fick jag också, mitt vid lunch, så började min Smartcraft varna för att allt var fel på min bensinmotor. Den var överhettad trots att den var avstängd. Det var alla felmeddelanden man kan hitta, så att jag antar att det är någonting där. Jag måste skicka in den på service också. Men nu ser det ut att bli minusgrader här ett tag framöver, så det passar väl ändå relativt bra, även om det aldrig är roligt med grejer som strular och går sönder och sådär. Men alltså 2024... Och den här videon kommer då handla om tre saker som jag vill pinpointa för egentligen att man ska kunna utveckla sitt fiske ännu mer, eller effektivisera, eller bli lite bättre om man inte redan är perfekt. Som säkert några av er är, inte jag. Men det här är i alla fall mina tips på vad jag skulle tänka på, eller som jag upplever att folk frågar om eller sådär, inför nästa år. Och på plats 3 så hade jag... motsatt den här gamla sanningen om att, alltså det som man hör om man kollar på gamla fiskefilmer framförallt, eller så här, eller produktion så här, är köp ett bete i många olika färger istället för att köpa flera olika beten och lära er olika. Det är det sämsta man kan göra, tycker jag. Att ha massa olika färger av beten, alltså det är en gång på, för mig, en gång på 100 som det hjälper att liksom att testa runt mellan 4 olika nyanser av grönt. Det är... För mig är det, upplever jag ofta att det är något annat som förändras i så fall. Om man har testat green pumpkin, orange och watermelon, och sen helt plötsligt testar en annan färg och börjar få fisk, då beror det på något annat och inte på färgen, upplever jag. Så effektivisera era färgval när ni köper beten. Köp hellre beten som fungerar på olika sätt. Att man köper ett bete med mycket rörelse, ett bete med lite rörelse i 2 eller 3 färger av varje. Och ska man liksom gå ner så långt att man bara går på 2 färger, vilket jag ofta gör, eller 2 eller 3 färger kanske, på de flesta beten, betesmodeller som jag fiskar väldigt mycket med, som jerkbaits och sådär, där har jag mer färger för att jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt. Men på bulken av beten så räcker det egentligen, skulle jag säga, med 2 eller 3 möjligtvis färger
av varje bete. Och ska man bryta ner det typ som här på ett nedbete. En färg som är brun, grön, svart eller väldigt mörk. Och en färg som påminner om en betesfisk. Har man de två så kan man hellre köpa flera olika typer av beten. Någon med lite rörelse, någon som är väldigt lite mindre, någon som är större. Och det hade jag mycket hellre börjat byta och laborera mellan olika betestyper än att hålla på och byta massa färger. Jag fiskar oftast, så som jag fiskar så har jag, när jag åker ut så säger jag så här, men fan idag är det molnigt. Jag vet vilken färg vattnet har och jag vet ungefär, jag tror jag vet vad fisken äter. Ja, men då har jag en koll på, men vet du vad, idag är det en betesfiskfärg som kommer gälla. Och eftersom det är lite molnigt så vill jag ha en med en vit bas. Och är det väldigt klart vatten så kanske jag vill ha en mer ghostfärg. Men liksom, där är vi. Jag har inte med mig 100 färger, utan har jag noll av de här så är den jag börjar med. Och får jag en fisk på den, då byter jag bete. Då testar jag inte 5 färger till. För det tycker jag väldigt ofta är waste of time. Mycket bättre att gå på något helt annat än hålla på och laborera med de väldigt små detaljerna. I alla fall i utgångsläget. Sen har man sina favoritbeten där man kommer kunna köpa alla färger som finns. Det gör jag också. Men grundtanken är att kan du köpa 4 beten, köp 2 olika beten i 2 olika färger. Istället för att köpa 1 bete i 4 färger. Det kommer ge er väldigt mycket mer. Så håll färgvalet enkelt. Tips 2 är egentligen väldigt rakt på sak. Och det är en teknik som passar så sjukt mycket och typ överallt och som jag tycker att man 2024 inte ska missa. Och det är inget världsomvälvande och det är inget superhäftigt, utan det är free rig. Har man inte kommit igång att börja fiska free rig redan innan, så är det verkligen dags under nästa år. Det är ju en superenkel rig, ett sänke och en krok som säkert jättemånga redan har. Och sänket behöver ju vara en typ som har ett öppet öga, som det kallas. Det vill säga inte en sån här klämma som sätts för linan, utan någonting som kan löpa fritt på linan. Och av sån här dropshot-typ. Så man kan välja antingen sånt här mer droppformat eller pennformat sänke. Jag vet inte. Eller så väljer man den här typen då, som är ett free rig sänke. DS9 TX Dawn Sinker heter väl den här från Decoy, som jag tycker är jättebra. Och det är allt man behöver. Och krokar är det säkert väldigt många av er som den har, så att det man behöver köpa är ett paket sådana här sänken eller flera stycken om man fiskar på väldigt olika djup och sådär. Eller olika storlekar beten. Men det här är en teknik precis som jerkbait, chatterbait, nedrig, som väldigt många kommer att kunna fastna för väldigt fort. För att det är så enkelt och det är så bra att fiska. Det är extremt mångsidigt. Det går att fiska med, som jag har, ska se om jag har riggat här någonstans. Ja, men jag har ju liksom ett 3,5 gram sänke här. Med ett stickbait bara. Och en straight shank krok. Så här ser det ut. Ja, här är betet. Och sänket hänger ju som sagt fritt på linan här. Så det här är ju en väldigt en lätt presentation just i det här fallet. Men det här går ju att köra med 20 gram sänken om man skulle vilja göra det. Och det fina med freeriggen är ju att, som man hör på namnet, är ju att betet hänger fritt. Sänket kommer dra ner betet ner i djupet. Men när sänket sen slår i botten, då hänger ju betet helt fritt. Och du får en viktlös presentation på betet nära botten. Och har man, som i det här fallet, också ett flytande bete, så kan man få ett bete som bara hänger, beroende på hur tung krok man har, hur stort bete man kör och så vidare. Men ett bete som bara står helt stilla ovanför botten eller hänger rakt upp så här. Och spänner man upp linan lite grann och tar hem betet med fast spänd lina, då kommer man få mer av en jika rig där betet ligger mot sänket så här. Och ja, men har man sjunkande flytande så får man lite svängutrymme så här. Och rycker man det här betet så får man hela tiden det här fria droppet där betet hänger fritt. Det går att fiska snabbt, det går att fiska sakta, det går att fiska tungt, det går att fiska lätt. Men egentligen, det här har tagit över så sjukt mycket av mitt andra fiske när jag vill fiska botten. Jag börjar, ska jag börja på att fiska
sten, trä, ja, men gräs. Ska jag börja fiska botten så är den free rig egentligen som jag skulle, liksom i 75% av fallen när jag börjar så är det den jag kör, och det går att köra kärlar på den. Det går att köra stickbaits här. Kräftbeten och creature baits är ju superbra. Det här är ett grymt bete, DFC. Det finns liksom inget bete som inte funkar på free rig, och det går ju dessutom att bara simma hem när man vill. Då får man mer som ett Texas-riggat bete. Extremt mångsidigt. Går att fiska på alla typer av utrustning från 3 gram till 25 gram. Men just det här frisvingande, speciellt om man kör tunga sänken. Om fisken har sett mycket liksom klassiska jiggskallade fotbollsgaggel med 20 gram och ett bete sitt fast, så kommer betet, de är vana vid att betet liksom kraschar ner i botten och det blir massa stökigt och så vidare. Medan här kommer du få ett bete som kommer ner till botten, du har samma kontakt med det, men betet nästan liksom faller sakta, sakta, sakta ner på djup där fisken kanske inte har sett det tidigare. Vilket gör att det är hyperintressant för dem och för dig att använda den här tekniken. Free rig, har ni inte börjat, dags att börja. Det kommer vara den tekniken som ni kommer ha lätt att sätta till er. Den är lätt och inte dyr. Går att fiska på alla utrustningar med de betena som ni redan har. Ni kanske har allt för att komma igång. Det är sådana vanliga liksom, klassiska bottenmetersänker, funkar ju också. Men det är inte så dyrt att köpa ett eller två paket sänken och bara börja med det här. Och vart ni än bor i Sverige så lovar jag er att ni kommer kunna fånga fisk på free rig precis som jag gör. Och kanske precis som för mig så kommer det bli eran, eller en av de bästa teknikerna 2024. Jag tror så i alla fall, så kom igång med det. Det sista tipset egentligen som jag tycker är mest utvecklande för en själv. Man tvingar sig själv att ta beslut. Man tvingar sig själv att sätta sig in i saker. Man tvingar sig själv att fundera på varför saker och ting är som de är att när du ska ut och fiska, speciellt ni som jag som har fler än ett spö, men det är helt klart applicerbart på den som har med ett spö också och flera beten. Men det är att man redan innan man åker ut, redan när man vet ungefär var man ska, redan man vet kanske vilken sjö, vilket djup, vart man ska börja. Och vet man inte det, tycker jag, då är det dags att ni börjar planera det nu. Ha en plan när ni åker ut. Och ha även en plan på vad ni kommer fiska med och varför. Och ha väldigt gärna det som i amerikansk term kallas rotation, alltså en rotation. Och det innebär ju att man har ett bete eller teknik A. Jag kan ta ett exempel här då. Om jag var ute och fiskade häromdagen. Så var min rotation, som jag kallar det nu då, eller sådär, var jag börja med att fiska med ett litet crankbait. På haspelspö med fluorkarbonlina. Just för att det är kallt ute. Fisken kommer vara inaktiv och förmodligen inte vilja jaga stora beten, så fiskar väldigt snabbt. Så mitt första bete var att fiska det här relativt högt upp i vattnet. Det här går väl på 1,2 meter djup. Jag fiskade på 2,5-3 meter. Och anledningen till att jag börjar med det här betet är att om de kan tänka sig att ta det här betet, då är det väldigt effektivt att fiska ett crankbait. Bara kasta, veva, vevstopp. Kasta, veva, vevstopp. Och är det så att fisken är intresserad av att ta det här betet, vilket de också var, de fick faktiskt mitt enda hugg på just det här betet sist jag var ute. Även långt in i december så det är sagt att det här är, den här typen av beten är väldigt bra vinterbeten. Vi kan gå in mer i det i en separat video. Men det var mitt första bete i min rotation för att ja, det täcker mycket yta och kan få ganska snabbt en hum om fisken är intresserad av att ta ett bete som fiskas relativt effektivt i kontra de andra. Mitt bete nummer två var ett jerkbait. Och anledningen till att jag vill ha det som bete nummer två, inte bete nummer ett, är att de sagt, om de tar crankbaitet så fiskar det mycket snabbare och effektivare än vad jag kan göra med jerkbait. Eller inte vad jag kan göra, men vad jag gillar att göra med jerkbait, speciellt nu när det var 1 grad i vattnet som det var häromdagen. Utan märker jag då att jag har fisk i närheten eller ser någonting på SI eller på liven eller sådär, inte får någon kontakt eller reaktion på mitt crankbait, då blir andra betet i min rotation också en betesfiskprofil, också ett bete som man fiskar högre upp i vattnet men fiskar saktare. Ett crankbait fiskar jag ju då, kastar ut när det är kallt i vattnet, tar hem lite grann, långa, långa, långa pauser, vilket gör att det betet ändå då, precis som crankbaitet, fiskar upp från botten, vilket gör att det blir lätt upptäckare för mycket fisk. Det har en väldigt
oregelbunden rörelse som gör att även riktigt trög fisk kan vilja ha det. Men jag får fiska saktare för att få ut det jag vill få ut av det. Alltså jag kan ju fiska det jättefort också. Men gör jag det så tror jag nästan att fisken, lika väl som de tar det här betet fiskar det fort, då kommer de ta crankbetet som jag bara vevar hem. Så för att gå liksom från steg 1, täcka yta, steg 2, täcka yta, men tyvärr behöver jag göra det lite saktare för att få konvertera den här fisken som finns då till att hugga. Bete nummer 2 i min rotation blir alltså då ett jerkbait. Och bete 3 i rotationen är liksom, om jag inte har någon kontakt alls, ingenting är roligt, ingenting funkar. Bete nummer 3 då, en nedrig. Och då är jag mer beroende av att veta att det finns fisk i närheten, att följa, att jag ser någonting på något av mina elektronik eller sido eller framseende eller något annat, att jag vet att jag fiskar runt fisk. Då kan jag kosta på mig att gå på och fiska riktigt, riktigt sakta. Eller av historiska skäl vet jag att den här platsen är bra, här kommer det vara fisk någon gång under dagen. Då går jag in och fiskar nedrig. Så det här är min rotation för plats A första dagen. Och egentligen alla platser som är liknande. Jag håller inte på att testa massa andra beten. För jag vet att de här betena, ett, fiskar lite effektivare, lite snabbare. Två, ett bete som fiskar högre upp fortfarande är lätt att upptäcka. Fortfarande om fisken är relativt tröga så kan de ofta ändå ta ett jerkbait. Även om de inte vill ha någonting annat så fiskar de lite högre upp och kan täcka lite mer yta. Och till slut faller jag tillbaka på teknik nummer 3 som är då på botten. Mycket svårare att upptäcka men kan vara riktigt dödlig om man fiskar liksom på fisken. Och så skulle jag uppmana egentligen alla er att ha en plan på hur ni vill fiska. Kanske inte på alla platser hela dagen men ändå ett tankesätt om ja, vet du vad, jag ska börja med en jig och täcka av lite snabbt. Får jag inte på det? 2, då kör jag ett jerkbait som jag fiskar lite saktare. Och 3, då ska jag köra ett bladebait som jag hoppar över botten. Eller om man fiskar som jag gör i älvar med mycket stock där det samlas mycket betesfisk och egentligen kräfter. A, börja kanske med att simma ett swimbait eller en jig som är Texas-riggad genom stock och gräs och vad det nu är. 2, ingen reaktion på det. Kanske kasta ett spinnerbait. Får ingen reaktion på det heller. Ner i stock och sten, free-rigga kanske en kräfta eller något annat liknande om det finns det i vattnet eller kanske en kärd eller en minnow-style ner i stocken som alternativ nummer 3. Men att alltid ha det här tankesättet om ja, vad vill jag göra först? Funkar inte det? Vad faller jag tillbaka på då? Nummer 3, okej, det går inte heller. Vad faller jag av det? Och har man provat alla de här sakerna på en plats och man fortfarande inte får någon kontakt då är det oftast väldigt mycket lättare att bara vet du vad, vi lämnar det här nu. Eller kanske bara en och två om man tänker så här, fan det kommer finnas ett ställe de hugger på idag. Då kanske man bara testar första och andra. Eller kanske till och med bara första. Men alltid ha planen klar på vad börjar jag med, vad följer jag upp med och vad är mitt tredje alternativ. Och det är egentligen, har man de tre liksom klara så räcker det oftast väldigt långt. Sen kan man alltid testa med 10 olika grejer på om man vet att det står fisk på en speciell yta. Eller man har historisk anledning att tro att här någon gång idag kommer det stå en 2 kilos eller en halv kilos eller den där drömfisken som man drömmer på. Då kan man ju nöta på med samarbete eller man kan nöta på med olika beten. Men att hela tiden utmana sig själv genom att tänka efter, okej, vart kommer jag fiska och vad tror jag kommer vara bra där idag? Allt ut efter för vattenfärg, vind, säsong. Där finns det hur mycket som helst att lära sig. Där är ju både färger som spelar roll, vind, väder, storlek på betet, ja, men då kan ni applicera allt det här som vi pratar om på den här kanalen hela tiden. Och som sagt, utmana er själva att tänka efter redan innan, ha allting klart. Och sen är det ju väldigt uppfyllande också då när man upptäcker att vet du vad fan, idag är det bara, idag tar de bara på jerkbetet. Ja men vet du vad, då blir mina 3 tekniker idag, 3 snarlika tekniker runt jerkbait på plats 2, 3 och 4. För jag får bara fisk på jerkbait. Då kanske man kör 3 olika jerkbaits i olika storlekar istället på plats 2 och 3. Och man kan ju alltid vara dynamisk och flexibel under dagen. Men det viktigaste är att man tänker efter och har en anledning till vad fiskar jag med, varför fiskar jag med det och när det inte funkar, vad sätter jag på då? Istället för att stå och bara, men jag provar det här som alltid funkar innan. Eller jag tar det här daget som jag fick knapp på förra gången. Utan snarare tänka, varför fick jag fisk på det här förra gången? Och när kan jag applicera det igen för att få fisk igen? Så där, det var egentligen mina 3 saker som jag har försökt tänka på i år, om jag var ni och också mig själv, för att utvecklas ännu mer nästa år och fånga ännu mer fisk.
Det var allt för idag. God fortsättning på er, så ses vi här på kanalen snart igen. Ha det bra. Hej då.